Hej hej och välkommen ska ni vara till ett helt nytt Euro Truck Simulator 2 avsnitt på min kanal. Och idag fortsätter vi med vår lilla resa. Så nu ska vi till ett annat ställe i Ungern. Jag för mig att vi var i alla fall. Alltså vi har ungefär då 2 timmar dit. Ska vi se vad tiden är och sen efter det om vi är på övertid så avslutar vi då där. Oj, han har börjat gå rätt långt nu. Och där var kursen. Men nu. Och vi hoppas att vad heter arbetsmarknaden funkar, eller vad nu heter, funkar när vi då kommer fram om vi behöver ta ett pass till. Men det är ju sagt sånt märker när vi väl kommer fram. Ja. 50 minuter. Jo då, vi kan nog hinna med ett last i alla fall. Och typ sån här kompis. Och vi har bara 5 mil kvar ju. Hundar. Bara ligga i. När jag ligger i 90. Här har vi inte varit i alla fall. Jaha, en vägskylt. Ett litet kortis till. Och 22 grader ute, ja. Enligt lastbilen. Oj, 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 yes. Sådär. Vi skiter i det. Skapligt. Mycket åkte jag på att skada då. 3000, ja. Arbetsmarknad. Nej, inte alls. Godsmarknad heter du. Åh. Den funkar. Oslo, nej. Nej, vis. Vad? H-I-H-I. Nej. Vad har vi här då? Någonting till typ härifrån till samma land åtminstone. H-I. Uh.
Sådär. Här. Nej. Här då. Nej. Jag vill nog inte red. Godsmarknad har vi då. Kolla. Nej. Jag vill godsmarknad. Sen tar man då. Nej. Vi gör så här. Nej. Kör. Sen 10. Frankfurt. Tar vi snabbresa ner dit. Och sen härifrån kollar vi vad vi har för last. Stockholm, Linköping, Kristian. Nej, Kristianstad stod det. London. Ja, då får vi väl stå här en stund då. Eftersom vi har, oj, dåligt lufttryck. Nu lyckas vi ta oss härifrån åtminstone. Det var. Oh, det ska vi fanga. Så. Nanny, nu är det faktiskt så att det är för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på min kanal så ni får ha så bra så länge. Hej då.